Hej och välkommen till kvällsnyheterna. Gruvbolaget LKAB har beslutat att pausa sin satsning på grönt stål. Konsekvensen blir att man kommer behöva betydligt mindre el i Norrland än vad man tidigare trott. Konsumtion och produktion behöver gå i takt men gör inte det. LKABs satsning på vätgasbaserad förädling av järnmalm skulle krävt lika mycket el som halva Sverige använder. Konsekvensen blir nu att elproduktionen behöver byggas ut mindre än vad tidigare prognoser pekat på. Det som ligger på bordet nu, det är ett förslag om en finansieringsupplägg för ungefär 4 kärnkraftsreaktorer. Runt 6000 eller runt 5000 megawatt ska det kunna stå för och möjliggöra. Det är ju väldigt mycket mindre än motsvarande då 300 terawattimmar 2045. Så det kommer behöva adderas mycket vind, mycket sol, och det vi kan addera mer sånt i systemet när vi får mer kärnkraft. Det är ju snarare om man börjar bygga kärnkraftverk 8 och 9 och 10 i Sverige som man behöver fundera på. Behövs verkligen så många kärnkraftsreaktorer? Och det kommer vi ha gott om tid på oss att också utvärdera. Beslutet från LKAB kommer i samband med att företaget hittat en ny malmkropp med stora mängder sällsynta jordartsmetaller, vilket minskar västvärldens beroende av Kina. Alltså det är järnsvamp som de pausar. Och det är det som skulle dragit väldigt mycket elektricitet, men också att det är en osäker teknologi. Vi vet inte om det är det sättet man kommer att tillverka fossilfritt stål på i framtiden. Och dessutom företaget, eller framförallt så har företaget väldigt stora egna utmaningar. Man flyttar på en hel stad, man ska ner på helt andra djup, man ska starta en ny fyndighet och där ska man även utvinna fosfor och sällsynta jordartsmetaller så att man har fullt upp. Sen tillkommer ju att vi och alla andra skulle jag säga bedömer att just den fina högkvalitetsmalm som LKAB har, den kommer sticka iväg i pris nu när man behöver malm av hög kvalitet. Och då kommer LKAB tjäna väldigt mycket pengar utan att själva behöver göra nästa förädlingssteg. Arbetslösheten fortsätter att öka, visar siffror från Statistiska centralbyrån. För tredje kvartalet 2024 låg arbetslösheten på 8,5% jämfört med 7,8% för samma period förra året. Arbetslösheten i Sverige fortsätter att stiga och nådde 8,5% under det tredje kvartalet 2024. Trots att inflationen är under kontroll befinner sig landet fortfarande i en lågkonjunktur och arbetslösheten ökar, särskilt bland vissa grupper. Vi ser en svagt stigande arbetslöshet, vilket naturligtvis har sin grund i konjunkturläget och har sin grund i att räntesänkningar från Riksbanken ännu inte har slagit igenom, och också de satsningar som regeringen nu gör för att stimulera hushållen, de sker vid årsskiftet och framåt, och det kommer ta lite tid innan vi ser effekter av dem. Regeringen har lagt fram förslag för att vända utvecklingen. Bland annat kan man nu få lön för att läsa en yrkesutbildning. Så att det är ju en stor omläggning vi gör nu av politiken, där vi har ett mycket, mycket stort fokus på yrkesutbildningar som leder till riktiga jobb. Det kan vara inom vård och omsorg, det kan vara bussförare, men det kan också vara elinstallatör eller jobb i den gröna omställningen som vi ser växer fram. Hur ser du på arbetsmarknaden idag? Att det är svårt för ungdomar att kanske få jobb. Och man inte är jätteutbildad eller så, ja. Jag tycker att den har blivit sämre än vad den har varit tidigare. Svårt att säga breda liksom faktorer, men det är mycket att det också blir större konkurrens. I och med att om man bor i en storstad som Stockholm, Göteborg eller Malmö så är det såklart svårare. Norska regeringen vill höja åldersgränsen för sociala medier till 15 år för att skydda barn från skadligt innehåll. Förslaget innebär en ändring av personuppgiftslagen. Idag får barn använda sociala medier från 13 års ålder, men regeringen menar att den gränsen är för låg. Statsminister Jonas Gahr Store säger att det handlar om att skydda unga från de stora teknikgiganterna och deras påverkan. Åldersgränsen ska nu höjas till 15 år för att stärka barnskydd, men förslaget möter starka krafter och kommer bli en utmaning att genomföra. Unga har i sin biologi inte samma konsekvenstänk som äldre människor.
i grupp, då är det ganska logiskt att anta att de kommer ha svårare att motstå de negativa effekter som finns, vilket gör att de kan påverkas mer av de negativa aspekterna. Så man kan säga att det finns både bra och dåliga sidor av sociala medier, och vi har alla förmågan att skapa strategier för att ta del av det som är bra. Unga personer kan ha svårare att skydda sig från dessa negativa effekter. Men det behöver inte betyda att sociala medier gör att man mår dåligt per se, utan det är fortfarande individen och hur den interagerar med telefonen som bestämmer det. Tack för idag.